Hon har legat med hur många som helst. Eller? Naken, får jag se, får jag se? Du är oskuld. Ni får fixa alkoholen. Jag är polis. Tror du att det strular? Jag tänkte att vi kunde kalla det för strula. Så här ska jag ett sug mycket. Sitt. Tequila. Vänta, vad? Vilken loser. Jag menar, allt under 2 timmar är ju kast. 2 timmar? Du ser ett nytt avsnitt av Snusket varje onsdag och lördag i SVT Play.